Hej och välkomna till utställningen Skymningsland på Moderna Museet Malmö. Jag heter Joa Ljungberg och jag jobbar som utställningsintendent här på museet och har kurerat den här utställningen. Det här är en utställning som visar verk av 11 konstnärer från olika delar av världen. Och det är en utställning som tar fasta på att vi rör oss i ett ekologiskt, geopolitiskt och i många avseenden också demokratiskt skymningsland. Och många av verken som visas i den här utställningen utforskar känslan av att befinna sig nära en gräns, att stå på tröskeln till det okända. Att kanske uppleva att världen och vardagen som vi känner den håller på att förändras och kanske också har förändrats mycket mer än vad vi känslomässigt har kunnat ta in. Det är också en utställning som genomförs inom ramen för hela museets satsning under 2022 där vi har valt att i möjligaste mån undvika konsttransporter och istället lägga de pengarna på konstnärlig nyproduktion. Så i den här utställningen visar vi flera stora verk som har skapats specifikt för utställningen på plats här på Moderna Museet. Vi visar också några verk ur museets samling och intill mig här har jag ett verk av konstnären Rose-Marie Huva. Och det är ett verk som heter Iar. Och känner man till att Rose-Marie Huva är en samisk konstnär så ligger det nära till hands att kanske tro att Iar är ett ord på samiska. Men det är det inte, utan det är ett hittepåord som Huva själv har skapat. Det har däremot beröringspunkter med ett samiskt ord som heter idja och som betyder natthimmel. Vi ser här en rundad form och på lite håll så kan den här rundade formen te sig som sten. Men tittar vi lite närmare så ser vi att det inte är sten utan det är faktiskt renskinn som Huva har bearbetat på ett särskilt sätt för att få det här uttrycket. Och det här renskinnet och dess rundade form möter sedan en plan yta som på lite håll eller från vissa vinklar kan te sig eller skapa illusionen av ett hålrum. Men det är alltså inget hålrum utan det är svart sälskinn. Och Huva har själv sagt att det här verket ruvar på en slags hemlighet. Och jag tänker att det kanske ruvar också på en slags uråldrig visdom om någon slags existentiell kunskap som vi kan ha nytta av framöver. Som jag nämnde så har vi för den här utställningen låtit flera av konstnärerna göra nya verk speciellt för utställningen och på plats här på museet. Och ett exempel är Ingrid Elsa Maria Ogenstedt som har gjort de här fantastiska tornen som reser sig mot taket här mitt i salen. De är byggda av hårt sammanpressad vass och de är inspirerade av Himalaya-tornen och tycks vilja berätta för oss någonting både om mänsklig strävsamhet men också om civilisationers förgänglighet. Men vi har berättat mer i detalj om de här tornen i en bakom kulisserna-film som vi gjorde tidigare. Så jag tänkte faktiskt att vi nu istället ska titta närmare på några verk av Anna Ling som är på väggen här intill. Längs med väggen här bakom mig så visar vi 3 tuschlaveringar av konstnären Anna Ling. Och hon har målat ålgräsängar i Bohuslän. Och hon har också berättat för mig att ålgräsängar kallas ofta för havets barnkammare. För de utgör så viktiga livsmiljöer för fiskyngel, alger och andra havsdjur. Men på grund av industrialisering, övergödning och annat så har de också minskat dramatiskt i omfång. Och samtidigt på flera håll så pågår ett minutiöst arbete för att återplantera de här ålgräsängarna. Och det görs för hand. Dykare planterar varje enskilt skott för hand under vattnet. Men Anna Ling har målat de här ålgräsängarna i tusch på linneduk. Och vi ser dem som att vi tittar genom havsytan. Tänk er att vi ligger på mage på en brygga och tittar ner i vattnet och att vi där ser de här böljande
undervattensväxterna genom havsytan. Och Anna Ling har vid flera tillfällen lyft fram just den här dubbla rörelsen, den mänskliga handen som å ena sidan förstör och ödelägger och sedan på en annan plats eller en annan stund försöker reparera och återställa. Och hon är intresserad av just den här dubbelheten. Och den dubbelheten återfinns också i verket som visas i rummet här innanför av Alberta Whittle, som är ett filmkollage kan man säga, där konstnären väver samman text, musik, dans och poesi i ett verk som responderar på omvälvande händelser i vår omvärld, Black Lives Matter-rörelsen, pandemin, klimatkrisen. Och det är ett verk som både gestaltar ett sorgarbete skulle jag säga, men som också lyfter fram kärleken som en stark motkraft i en svår tid. En annan konstnär som har gjort ett nytt verk, speciellt för Skymningsland, är Isabelle Andriessen, och jag står just nu i hennes skulpturala installation som hon kallar för The Enchanters. Och The Enchanters tänker jag är en titel som tar oss bortom vår tid här och nu och som på något sätt framsjunger inte bara en annan tid utan också en annan världsuppfattning som liksom går bortom vårt rationella förnuft. Isabelle Andriessen talar om sina verk som performativa skulpturer. De är både skapade objekt, men de är också objekt som fortsätter att forma om sig och förändras under utställningens gång. De reagerar med omgivningen, de svettas, de vätskar sig och de triggar igång olika kemiska reaktioner i sina olika delar som skapar kristallbildning, färgavlagringar och annat. Som ni ser här så finns det keramiska former. De här keramiska formerna påminner om olika delar av kroppar men som inte längre är här. En slags fossila formationer kanske som kan påminna om kotor, ligament, senor, delar av käkben. Och de här formerna är fixerade på en slags metallkonstruktioner. De här aluminiumelementen svettas och de i sin tur triggar igång reaktioner i keramiken. Jag tänker att vi kan tolka de här skulpturerna som delar av ett framtida landskap. Kanske ett landskap där vi människor inte längre finns, men där material som vi har lämnat efter oss har börjat reagera med annat material, börjat forma om sig, smälta samman och skapa någonting annat. Jag tänker också att titeln The Enchanters har beröringspunkter med Ida Perssons titel för sitt nya verk som är The Anticipator. Och jag tänker att vi ska titta vidare på det verket nu. Ja, nu står jag framför Ida Perssons målning The Anticipator. Och det är en titel som jag tolkar som att den här mekaniska, lite kliniska formen som vi ser avbildad på målningen, att den liksom känner in någonting, känner in en förändring, känner in en framtid som vi ännu inte riktigt kan greppa. Ida Persson målar ofta de här just kliniska, lite sterila formerna. Det kan vara ibland former som påminner om delar av högresta monumentala fasader, maskindelar eller en slags byggnadsstrukturer. Men de har ofta någonting auktoritärt över sig. Makt känns som väldigt centralt i hennes målningar. Och så samtidigt så finns det också någonting kroppsligt. Att de här strukturerna ibland kan påminna om skelettdelar, om revben eller om formerna hos en insekt kanske. Det finns också en skörhet i Ida Perssons målningar och tittar man nära så ser man att mellan de här minutiöst sammanfogade rektangulära elementen
så finns det också spår av röd färg eller blod. Lite som att det här organiska, otämjda livet finns här bakom och hela tiden trycker på och riskerar att sippra fram och skapa kaos och oreda. Eller så är det kanske tvärtom vår räddning. Nu står vi på plan 2 här i museet och bakom mig har jag en skulptur av Ingrid Elsa Maria Ogenstedt. Det är andra verket som hon har skapat speciellt för utställningen och på plats här på museet. Och den här gången har hon arbetat i lera. Hon kallar den här skulpturen för organ. Och det är en form som växer både neråt i marken och också uppåt. Sträcker sig mot taket i ett sökande efter ljus kanske. Ingrid har själv sagt att hon föreställer sig att den här formen liksom har fastnat i ett torkat tillstånd. Att den står här och väntar in nästa regn eller nästa flod för att då växa vidare. I bakgrunden här så hör vi också ljud från ett annat verk. Det är en film av konstnären Yael Bartana. En film som heter 2 Minutes to Midnight. Och här möter vi en fiktiv regering för en fiktiv nation. Och den här regeringen är helt och hållet en kvinnlig regering med en kvinnlig president. Och de har samlats i sitt fredsrum för att överlägga hur de ska förhålla sig till en tilltagande hotbild från en fientlig kärnvapenmakt. Och till de här överläggningarna har de också bjudit in en rad experter, alla kvinnliga experter, experter inom olika områden, och de här experterna är också experter i verkliga livet och spelar alltså i filmen sig själva. Och i deras diskussioner så känner man av den här stressade stämningen, att komma fram till hur man ska på ett ansvarsfullt sätt respondera på den här tilltagande hotbilden och att också hinna göra det innan domedagsklockan slår midnatt, alltså domedagsklockan som är en symbol för mänsklighetens förintelse. Jag vill också tacka för att ni har följt med mig på den här lilla rundturen i utställningen Skymningsland. Och jag vill också passa på att säga att vi har ett väldigt rikt program kopplat till utställningen. Och vi tänker att den här utställningen just ska vara en plats där man kan komma och dela sina tankar, dela sin oro kanske. Men också drömma tillsammans med andra om andra möjliga sätt att leva och vara i den här världen just nu och i framtiden. Jag vill också passa på att nämna att vi den 13 januari kommer att göra ett skifte i utställningen. Filmen som jag just nämnde av Yael Bartana kommer att gå ner den 8 januari. Från och med den 13 januari så visar vi ett nytt verk av konstnären Arnold Meek. Ett verk som heter Threshold Barriers. Så det finns många skäl att återkomma till utställningen många gånger. Tack!